Siguro ito 38, ENVLB, Hollerman, Nuga, Kolpo, Snoyupet, som Endras Metiden, and Lit FFT. Så ska jag, oj, de gör någonting där ute. Hoppas att ni hör inte för mycket. Vi har ADR då, positivt. Det vill säga F av T är större än 0, alltså förändringen är 0. Det betyder djupet blir högre, eller ja, snön blir tjockare om man säger så. Det betyder att det kommer snö, så det snöar. Mm, det faller snö om ni vill också. B. Negativ, det vill säga att djupet blir mindre. Mindre än 0 betyder det. Negativ, det betyder att det töar. Ja, det är så, sånt händer även på vinter. C. 0. F av T är lika med 0. Det vill säga att den varken töar eller snöar. Det kan, det vill säga att den djupet är oförändrad. Så, ja, det räcker inte att ändra. Det kan snöa, men pyttelite. Så, det betyder det. Så den djupet förändrar inte.